heter Kenta Sjöström, kommer från Jönåker utanför Nyköping. Kör en Cheva 56a. Lite småbusig. Lite småbusig, den både låter och går som 17 alltså. Hur länge har du haft den och kört den? Jag köpte den 07 och av en kille i Nyköping som hade importerat den. Sen fick man väl gå igenom det mesta för det. Standardgrejerna, alltså lite småstrul hela vägen. Så. Men nu börjar det bli rätt på grejerna tycker jag. Hur är den bestyckad? En liten 350 med Brodix-toppar och Victor-insug och Holly 750. Men ingen kompressor? Nej, hydraulkam och moderat kompression och inga konstiga grejer så. Men liksom, har du haft en gatreggad någon gång? Eller? Den är gatreggad. Den är det? Ja. Det här är bara ut och åka om man vill. Och sen har jag bytt ut, det är vanlig lameldiff och 411 så där går att åka. Det går att åka, häftigt. Men hur pass tar du ut den? Du åker in till Nyköping på fredagkvällarna sådär? Ja, någon gång ibland sådär. Det händer väl inte så ofta men det händer. Ja. Men du, jag tänker också så här att man bygger på olika karosser, men just att bygga på 55-57 skeva eller hålla det vid liv, det är ju inte så vanligt ändå. Nej, men det är ju så här såg de ut när en annan bläddrade i tidningarna när man var liten liksom, och jag ville ha så. Och det hänger ju ihop med det här dekaltrimmat också. En del hatar ju det och jag älskar det. Så. Nej, jag tycker du har lyckats bra med. Men vad kör du för siffror? Idag körde vi 11.59. Det är ju toppen. Jättebra tycker jag. Ja. Liksom, jag blir lite snopen själv. Liksom. Det är fortfarande smålblock och sådär. Bland alla stora björnar. Tycker familjen om den här hobbyn då? Jag har ju vuxna barn och de gillar det. Min son älskar det så. Och min sambo här tycker också är jätteroligt så. Så hon smyger här och filmar nu sådär. Men du, har du några planer på utveckling? Jag tycker varenda alla jag pratar med som jag håller på med drag racing och säger ja men jag ska bara så byta kammarna eller annan kompressor eller... Jag är lite tvärtom. Jag har ju trimmat ner den här. Det satt ju rullkam och grejer i från början. Och så spole och såna saker. Men jag går åt andra håll och den går bättre och bättre. Och det är så här jag vill ha det liksom. Dricka kaffe mellan racerna och mysa lite. Men så du kör din barndoms till och med dröm eller ungdomsdröm ja, i alla fall? Ja, det kan vi säga. Jag har haft andra bilar så här men det är ju den här... Det är det här som är... Lite av drömmen faktiskt. Ja. Och det måste jag fråga också, vad gör du till vardags? Jag kör kranbil, lastbil. Ja. Men du har lite mekaniken i jobbet i alla fall. För att det tar väl en del att få hålla en sån här bil rullande ändå? Ja, även om du man har trimmat ner. Håller på att skruva allt möjligt hela livet. Både hojar, motocross och såna här grejer. Så där. Och det är väl där smeknamnet Kenta Crossen. Så där.